och välkomna till Morningstar. Nu är det lite kyligt faktiskt, jag fryser lite. Vi är i Stockholm för en gångs skull. Och här är riksdagshuset, va? Och, men bakom där så ligger slottet. Och vem bor på slottet? Jo, det är kungen och drottningen. De kanske inte bor på just, jag vet inte om de bor det här slottet, men de bor nog i ett annat slott, ett mindre slott. Men i alla fall, kungen bor i ett slott och i huvudstaden. Och huvudstaden i Sverige, det är Stockholm. Och det åker ju hit många människor ibland för att flagga på kungen och se kungen och sådär. Men du kan ju inte gå hem och knacka på och hälsa på honom. Det kan man ju faktiskt inte. Det är ganska svårt, eller det skulle ju gå, men han har massa vakter och sådär som har koll. Så det är inte bara liksom att gå och hänga med kungen. Även om man åker långt och sådär och man kanske har kämpat sig hit och så ser man slottet och så ser man kungen. Men man kan ju inte hänga med honom som man kan hänga med våran kung. För våran kung, han har, man kan säga att han har också en huvudstad, men det är väldigt, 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 väldigt nära dig. Den huvudstaden han bor i, och det är ju ditt hjärta. Det är faktiskt så. Och det är inte så krångligt för oss att umgås med våran kung, för han har inte massa vakter som ska skydda honom och sådär. Han vill ju umgås med oss. Så det är ju bara att hänga med honom. Och när man gör det, då kan man be och man kan bara vara och man kan chilla och sådär. Man är och man pratar med Gud. Det är ju faktiskt så att våran kung, han är nära och han vill alltid vara med dig. Kungen här, han är också, han vill säkert vara med oss också, men det är krångligare för honom och det är massa vakter och grejer som håller på. Men våran kung, han bor i dig och i ditt hjärta, det är som hans huvudstad, och han vill hänga med oss och vara med oss. Det var dagens Morningstar. Kanske ser Lennart imorgon, eller mig, vem vet, det vet man aldrig. Men du får ha en bra dag. Hej då!